För om du tror så, så är det så. Jävlar, jag kommer ingenstans. Jag kollar förskräckt omkring mig och kan bara kallt konstatera, jag kommer ingenstans. Roddan har stängt dörren till köket och jag kommer inte förbi honom. Och nu kommer han emot mig och hans ögon är så här tomma, svarta. Helt plötsligt är han över mig och tar tag i mitt huvud och ger mig inte bara en utan tre, fyra skallar. Sen greppar han tag i nacken och dunkar mitt huvud i allt han kan komma åt. Bordet, väggen, golvet. Min enda tanke är att... Nej, absolut inte. Det här är alldeles för farligt. Det här kan vi inte stötta. Det här... Min enda tanke är att nu är det kört! Tyst! Det här kan vi inte. Det är alldeles för farligt. Det måste du förstå. Vad är det som är så jävla farligt? Vad är det som är så jävla farligt? Ja, men du vet vad det är som är farligt. Nej, jag fattar inte. Alltså nu, montörerna hatar mig. Företaget vill inte samarbeta med mig. Ledningen vill inte veta av mig. Vad fan ska jag göra? Vad fan gammal då? Men du och jag skulle kunna göra en föreställning av de här pjäserna. Eller? Ja, jag jobbar ju heltid. Än så länge då. Ja. Ja men kvällar och helger då, jag har ungarna så... Men kan ju bli några turnédatum så att... Mina texter ska med då. Alla ska med. Kom igen. Jag ska stå på scen! Vi börjar med ett litet nysvenskt lexikon. Vill jag dedikera till alla mina kära kollegor i arbetarkollektivet här på biblioteket i Luleå. Nu när vi alla är kollektivanslutna till börsen och måste slå upp i dagens indu...